Halleluja. Men tryck vi Herren här och syndra mera till oss. Han är en god av överflow. Så vi skulle bara, som man säger, tappa in i den här strömmen av himlen och så tacka allt det som vi vill ha och som vi har bruk för. Halleluja. Fantastiskt att kunna vara här som vi tycker om idag och att dela Guds ord, prätiga Guds ord. Och i halte, jag var inte så sista tygna, så har jag fast för kvar jag för när man kommer upp så är det en större Guds ötter för tyg som man ger och att bära Guds ord fram. Tyg att det är inte kvart som helst att bära Guds ord fram. Ja, vi kunde ju lyda av egna erfaringar, gamla taler som vi bara peppar och lyssnar upp. Vi har alla sina bruk för det till frusko och uppenbarelsen av himlen. Till livande vatten som är till hända dig, som är till hälsa tygna. Och det är så områdande att vi gör det här. Och att vi lyder tyg. Och tar jag och fyra ögon med till hälsa här låtna så... Så har vi sett det talan från sista vikskiften och sin runga och i munnen anda till som Paul dolde vid Jokon. Och jag tycker vi har sett till näka till som vi då gör. Och i lörslene ber du på att han vill se den fyra hese här tyna. Och i beskriften som vi har fyra talarna ute är att det är koppla till visionerna. Koppla till visionerna. Kom upp och skinna ner och låt oss färra efter hans vision som Herren har givit oss. Och jag också har lyst till om att vi att koppla till. Till ett tryck vi tror att hotäck som de allra flesta av oss känner till. Att som gänger via en telefon eller också är så att man sitter i bilen eller man är hemma är så lugga som telefonen kopplat till. Jag har ju kört där. Jag vet att telefonen ordla kopplat till. Det är så schönt för jag där just gick till Netflix. Ah, internet är ju kopplat till. Här kan du väl öliga ting som du kan koppla till. Och du kan också koppla till ta det kemi till en bil. En bil som bara ständer där, han flyts i snäck, tog ganska ut händran, han ständer ut omgångt. Men för det lyckas som att det ska bli ett samband mellan kjolen och motoren så måste det lyckas som trösta kopplingen in. Du måste koppla bilen till så får han en rull. Och inte minst hvis du särskilt så här stora trailerna som köra av vägen och vi som står och lastar någon för att lasten ska flytta sig som att det är sån här trätjar in eller hus eller kvart nu till kattla den här bilen som trätjer trailern. Han har kopplat till lasterna och det har också samsfär mittlen styrkena till den här trätjar någon och imorgon till hur snäck vi röjer sig lasten. Det är inte att jag har en pickel utan nejars bil till att dröja en större last. Det har varit näckvar hästakräfter som dröva och så vidare. Du måste koppla till. Det är något som du aktivt gjort. Så kommer du också nyhet till sin urtryckning. Det är det här att du har kopplat ur. Hur snäck du älskar att koppla ur. Halleluja. Amen. Att koppla ur. Det är fantastiskt. Man kommer ha en ganska frugga där. Att någon strauna arbetsvig och koppla ur. Ett land man har brukt för när ferie. Man kopplar ur. Jolen har varit. Och de flesta av oss, vi kopplar ur ankorsväckna från ströj och öron, arbete. Man kopplar ur för att slappa av och hosanna sig ganska om familj och forskjelligt sart. Och säkert snäck var just nu under sista åren har vi teachers, man kan säga möjligen att koppla ur i min skån. Ta och nu händer den här tygen här vi är så särlig. Ah, vi kopplar bara ur. Och det kan också kött börja bli en omkällning till att man glömmer att koppla till att ni. Och ta det kemi till åkara andaliga liv så är det offentliga viktigt att vi inte koppla ur här bort. Så det kemi fyra vi först att man kan koppla ur. Och vi först gör man det bevost, vi först vet man det inte. Men det är så tydningar mycket att man kopplar till, att man är kopplad till andaliga. Man är connectad. Amen. Så koppla till visionerna. Och kvar för vision? Jo, kjeltan. Hvis du hoppar bara till visionerna och kjeltene. Så här har vi en vision som är godgiven till åkare, till alla tyger.
Och händan här vid sjönen hon jobbar så lösnar och när det kom då men ni hade det gott och just nu tror jag som Paul och Tossa så att man stäcker lugga dvöljer eller synder till ett nytt år till något möjligt grejer till att man lite ting ja 2020 är lugga som till färre nu hittar vi ett framåt nu och så lugga som att justera för fokus ja men nämligen kvart är David skulle kvart är vi sjönen kvart är ändamålet kvart är vi av Jo, okkara vision är framvägs att kjeldan ska vara en andalig middeppel för alla följare. Och att människor ur ötlån landen skulle komma samman att uppleva Guds vetingar anda och i kjeldene. Okkara vision är att kjeldan ska vara en Guds kraft kjelda som flömer ut till okkara land och folk som människor och landet verur ombrott. Arne är flott i hem ur svörse. Arne mötte Birst. Så är vi här ivrig att läsa och studera. Men så fyllde man sjående vi hemma i följande. Kvart rörelse och kvart övermängan in i hemma så inne tja kjeldene. Och bara hukt i ett fyllde vi kvart er här. Och näka som är orgler i hodtidgen av till er hessar här visionerna. Tog den här visionen heter inte en liten vision, heter en stor vision. Och östen tar jag fyllde vi och sa tickare, nu säger tickare till att jag var inte pastor ta, men ta ivergövelse till att utföra ta vision. Att skapa nej och karmaner fyra, som man säger, här den här visionen skulle täcka sig uttryck. Det var något som tillträckte mig ta. Och det är något som än tillträckte mig att vi skulle strämpa alla tyna efter den här malen. Och jag tycker vi till näkven och till östen som vi känner en tyna nu. Och det har kommit till mina luttla löter. Så det är det som alltid kommer att binda källorna. Hända visionen som god är djur och om. Om det är 2021 eller om det är ett år 2000 så är visionen densamma. Men så är det emisk tojarskoj här som Herren tåsar några konkret ting in i samkomna. Han lägger det i åkara anda och i åkara görstå in i det här toj här och nu. Han säger samma ting i 2021 som han inte säger i 2005. I 2005 var vi inte för fyra lyckas som abera det här än. Det var några ting som först skulle komma upp av plås. Och så lösnar er Herren och Paolo Wurstad så gott såst vi Abraham man kan säga, vi trackar ut vi suttar i djöknen här till liglarhållet och vi suttar liksom, och vi färra ettet vi suttar inte i hela myndena vi vet kanske inte akkurat kvar vid enda men vi färra ettet steg för steg och det är och man kan säga, jag tycker det är inte mer viktigt än att vara Guds vilja och rattar tog och röttens det. Att vi alla tugna kalibrerar och lyckas som alla tugna är tillkopplade. Kvart gör du nu? Kvart säger du vi och hesa tog? Och det är några ting som man talar. Och till nästa. Kvart säger anden vid samkommande? Kvart säger anden vid källorna i 2021? Eller infyra ett här are som vi där och av er innu. Er kommer innu och kommer långre och långre innu. Jo, vi har då jag ser iveskuttna som Paul säger växter. Att vi skulle växa. Okej, okay? I skiljer vi alla som kanske inte säger sådana ammen till akkurat där. Tog ta då växter till er och sen på innefullt. To stretch det minns att jag var lydel och man vax ta i lugga som spalde näck fotboll men där i höjden ah jag kunde spela fotboll till jag vax det var en sån poina som får dig hon var kanske inte alltid man kan säga något värande poina men mian växte mian då stretches och då tampas så är det poinfullt och till snackar vi växter agera. Och jag också att tacka att tror jag att två av skriften som Paul tog fram. Vi hade det viktigt att detta länder väl i åkara samkomma. Att det länder väl i åkara anda så lösnar vi samman gänga samma väg. Nu är vi väl klara i våra herren talar sjövande imest till åkon. Ta det kemi till detta utför kvar vid er. Men som en samkomma så ska det vara som en ond som fär framvättning och i ögonlöga.
Den första som han säger och ett sådant halleluja vers till er Isaiah 4:2-3. Det är rymka städ kallstunds. Lät oss spänna ut teppe bostjärtunds för det du inte. Ger kallt och tunne lång och slå hälen är fast där. Du ska allt bröja till ut. Bär i till högre och till vinstro. Och avkom tutt ska täcka folkaslö och i ögn. Och bytja upp att du åter bojer. Men det här första rymka. Rymka ska vara näka som äckjöar och gökt någon åkara samkommor i 2021. Vi skulle rymka åkara görster. Vi skulle rymka åkara kapacitet. Och vi ändå kanske rymka areal. Vi vet inte. Men det är ett år från herran att vi skulle rymka. Vi skulle vara fyra på att rymka. Och i form av det fysiska. Men också i andaliga husen. Vi bygger alla tunna två parallellting. Och det man kan säga bara att man förklarar så ser man det inte mer ut papp. Men det är då något som det ber inte till i praktis att skilja det sönder. Det är fysiskt så kan man ta er samman vid det andaliga. Det är som man säger samman tvunne. Så tar vi bygger det fysiska så bygger vi det andaliga och övrigt. Och det andaliga är kanske inte alltid lika lätt att sucha och förhålla sig till. Men jag ska säga där, här är det nekvar andaliga söjler i sin här husen. Jag säger här är det nekvar andaliga söjler i sin här husen. Och där vi skulle ha en flöjre andaliga söjler i sin här husen så lösnar att vi kunde vicka stäa kjalltöns. Amen. Amen. Ta nästa som har varit inne i Tavar om hesa her kinsetsner. Lukas kapitel 5. Vi läser vers 28-32. Om det vill jag ha att du fotlå ut här som han tar sig om. Så för att det blir en och lörst efter sig talen om att ni är bara inte att täcka stått att rojatne är en ifär vi är. Det ständer i vers 28. Ongen letar heldur nutt vun och gamla kinsetsner. Tog hit nutja vun spronger sin kinsetsner och ta fer för ongen. Och kinsetsner spittlast. Nøy, nøyt vun, og rett vil jeg lete, og nøytjær kinsetsjene. Og det som vi så kjenner utfraelsen her, til selvvandet her, at det er noe nøyt vi fer ved å hende og gjøre samkommet. Det er noe nøyt at det kommer til Loslo, innenfor lukket som Loslo-boleren, og gjøre samkommet, som på alle verden nå, det kan være personlig, det kan være vi gjøre struktur, agere, men til en fyrrøgning går på, at Herren vil stretcha åkken og lydde sinter. At vi må fyrrøgning går på, at kinsekring til åkken, han kommer at stretchast, og om du är lycka som är så har du ösnö att hållt och att ha hållt till damer är inte alltid så väl att vara sträckt. Bara om du anknar har vi ankra i omstå här som du inte damer är i så har du lagt mest till det. Men till ösnö fyrrögan på att vi må lycka som fyrrögan kom personligt på att vi kommer att lösa inte sträckt. Och kanske har vi finnit nöjd till och gassar om att man kan säga herrne kan ha brukt koronatöjna till att sträcka och några lydsynder. Att fyra ögon och på flexibiliteten. Att fyra ögon på en rattan hokbor tar vi nu färre långor vi är inne i det som herren vill. Tog att ta här vid stretching, ta här vid det östnö vid att bygga morre muskler. Jag vet inte hur snäga jag tycker om gänga och i fitness, men jag måste bara säga att jag gör inte. Det är min ringa samvetska att jag gör det. Men vi först så tar jag mig samman och gör det för sig lite hemma. Och tar jag och görs det så är det bara en gärna lockshår. Så händer det så lösnärt för det att han är så ämt och det är, man är väldigt illt. Men så gånger det lika som ivor och så börjar man att hitta i spekler. Ah, ta gemon. Akkurat som alla män tar sin missunliga och också kvar först och häsar från. Jag hade det bara vid. Men det gör det. Men ta som är poängen. Ta i du stretch det. Ta i det pynfullt. Du har varit illt och en löt men ta i fyra tutt äkna gåa. Och spurningen är så kvärt är mot och tutt svär till det som Herren vill säga. Det som Herren vill göra av hans sted. Och jag håller det rädda viktigt nu att jag har med tala att jag är inte ute efter och pojka folk och tog jag för lojde, tog jag för nekv.
tid må lätta hålla andan tälla och tickara görston ut för att du som tid standa oj. Jag också bara allmänt att läka för källigt ut här bort. Tui vid hava vid gera otroliga när vi åkara samkomma. Och det här ska vi inte på näkran som helst under, mata undermäta. Men jag vill bara läka till ut som en ätjan och en vad ska man säga, jag vet inte upp en gåan ho till affära in i 2021 och vi ötlundhöj och efter ötlundhöj som Herren visar oss. Så spurningen är, vad gör vi vita som vi dör? Vad gör vi vita året som Herren gör oss? Låt oss lycka färra till Johannes kapitel 6 och vers 6 till 9. Ska köra upp i mina lilla löta. Det är Jesus som tåsar till följt här i bergen. Större blandningar av göden, lärsvännen till Jesus. Och han tåsar vid Tiberias vatten. Framman undan och ges den här kapitlen så har han mättat 5000 folk vid breje och fisken. Och så ber han att tåsa om att han är den livande breje som är kommit av himlen. Och han som tycker emot honom, han ska äta detta breje. Han ska dräcka av som blånen. Och Jesus tåsar i ökvilliga, man kan säga, bokstävligen hotöken här på ett fyra tar man som falsk någon som lustar efter honom. Och för en ägg så blir det här till en öliga hör tala att det är väldigt avstöjt. Så vi vet att i lånen så står det grått och tydligt att du ska inte äta eller dräcka det som är blå i. Eller blå. Och Jesus tåsar om, ja men om du inte äter lika med och dräcker mot det blå. Ja men så har du inte lod i mer. Så fast du inte är ett liv. Och det som är till att följt skiler inte dessa mindre talen. De har inte uppenbaringen av att Jesus han är till andaliga året som är kommit i den här hem som man ska leva av. Och tar man dräcker av hans blå visar östen till brevbrödningarna som han sötter i heje vid lärsvännen. Ja, men det var det här försoningsblå som han betalte av Golgata. Så det här är inte du fotlå uppenbaringen av tog som han säger. Det här är det öliga bokstavliga. Och så kommer vi in i vers 6 så ständer det så lösnar. Fra hese tog för och nekver av lärsvännen hans att halda sig borstor och fära oss inte långt om vi honom. Jesus säger ta vi hinna 12 atla ösne tid att rymma. Simon Petrus svarar i honom, Herre, kvön skulle vi fära till? Tu hever år hins äviga lufs och vid hava tro och finja sucha att du erst hin höjlaje Guds. I halde nog så avvärst att sucha hebont och i vers 6 att fra hese tog Fåro nekvir av lärsvånen hansare. Kom det vara en lärsvånen som inte fyllt i honom? Det ständes så gosig här att nekvir av lärsvånen till honom tar helt upp hett och fyra oss inte långt om vid honom. Hända tala varför hör. Tar koppla och ur ta i prysren kanske blev förhöver. Ta i det här för utgivet tarra komfort, tarra trycka. Man kan säga, ta i torra egna agenda, kosta i förnekv. Men så väntar Jesus här vågar i vår till tar 12. Och dessa 12 tar tar som han brukte till att bygga upp. Som skulle vara vid till att vara fundamentet under det första samkomna. Som skulle vara fundamentet till att spröja evangeliet ut och mer i havet. Så vänder han sig till tar. Att la oss en tid att rymma. Och ta är det man kan säga hur säger man? Tans med råre. Ja, jag hade akkurat finna ett år till att det är allt i hand, men nu finner jag det värst. Tans som alltid tåsar, årstyraren eller vad man ska kalla det. Det skulle vara ordentligt. Nu blir kicksat av fullständiga. Men Peter som är ojna för när han för allt i året visst det är ordla skeka sucha och jökna evangelne till allt i Peter som för fram
Han gonger av vattnet. Han avnoktar Jesus. Han är kvidesånne. Han erkänner Jesus att han är Messias. Ta i det för dörst att komma in i rödgegods. Kamelen släpps in. Så är det Peter som tackar. Ja, men kvart så. Kvart skulle vi se åkon till allt du Peter som tekur året ta dig. Och ta ger han ojstne hebbont. Han säger kvön Herre, kvön skulle vi färra till to hevor år hins äviga livs. Och vi tar tro och finna sucha att du är din heilige Guds. Kvart är det som Peter hevor her som hin inte hade? Han är ju uppenbarelserna. Han är ju uppenbarelserna av tog som Jesus har talat till tog. Och tog säger han, ja men kvön skulle vi färra till? Kvart är alternativet. Du är han som vi har bruk för det. Du är han som talar och vill följa ett det här. Du har präckat det för oss för att han har fel, att han har fel. Kvön skulle vi färra till? Han är ju uppenbarelserna av visionerna. Av tog som Jesus talar är. Och det är så områdande att vi får hese här uppenbarelserna så vi skiljer, ja men det här är näkt större än vad jag näkrande kan göra i mig själv. Att jag till och för mina skilt, jag har bara en framgångsrätt att kunna koppla till hese visionerna och bli en pastor av henne. Och jag säger att det är inte för du ska komma för min skild. Nej, du ska komma för hans skild. Han som vill kalla oss till det här. Amen. Vi ser oss nu ärastande. Paulus har ett höjme runt om sig. Och fyra oss och byggt och samkommer. Stona och samkommer. Och allt detta forskjelliga. Och han har flera gåar män vissa. Men vi såg ju ojstne att i ändan av hans löjv och han skriver Satan Timotheus skriver han i kapitel 4, vers 20 att Demas förframar att han fick kärlöga till höjmen. Demas säger vi i två mån brövån. Han är vi och hälsar till samkomna kolosse. Han är vi och hälsar till Filmon. Men nu mot ändan av lustgöjnen till Paulus så ständer det om Demas. Ja, men han fick kärlöga till höjmen. Han kopplade ur visionen. Han kopplade ur till himmelska. Tog han väldigt hellre göra och det andra. Där ständer den från texten att han fick kärlöga. Det var agape. Alltså man kan säga en tredje att läsa kärlöga till höjmen. Så han får från. Så ta ber till att koppla ur. Ta ber till att missa det. Och då är det så områdande att vi inte kopla ur andaliga. Och det bästa döm i halvdje och i skriften tar det kemur till att utföra en vision. Det var inte tid av oss ni hört vad ska vi säga tid till att er och vit men det är alltså armöjna tog. Och Pauli brukade nekva tog upp Nehemias. Nehemias som en lojare som förde en vision ut i värsk. Och här är det vit som kunde spekla och nekv och i tog. Det ständes sådär när vi stod först till Nehemias 2 ingår, så ständes det sådär när. Men nu säger Vittor, och Nehemias han är ju i borgen i Susan, han höjer om ländgöderna och Jerusalem att det är lagt i öje. Muren ligger, som man säger, flätor. Och om inte muren är så var det inte grundlig här, han kan bo. Till muren var det här som varde bojen. Och muren ligger i sorg, och han har en nej och hjärtan om fyra att det är sådär bojeren som var bojergods här som templet har varit, skulle byggas upp att det. Och han har ett hjärta, han får bön till god och han får en nej för sin arbete och så döjler han det vi nöcker män som så tack undervitt och vi kommer in och till Nehemias 2 hebbot där ständer från vers 16 men nu säger jag alltså Nehemias vittör tid sucha sjolver för sig ytla vid er och stadig att Jerusalem ligger i öje och att porstertes är och bränd upp. Kome, lät jag kom bytja murar Jerusalems uppattor. Så vi inte långt över att hyllna för spott. Och jag säger till honom, för så god mun har jag hyllt gå och hansunna i mig. Och somlöjska kongor har jag sagt vid mig. Ta södertar, vi skulle göra åkon till röjar och bytja. Och tar för och fuser
under detta goda verk. Han är en fantastisk god mate som visar att visionen hon är himmelsk. Han berättar hur god den hälsan han driver. Han berättar om hur han får favör från kungen. Han är bidra i jökton och nu döljer han det vid följt. Och det är också något som tar vi tos med sin attention. Det är något som är koka och jag anda som Paulus säger senast att det är när tog och det är så fantastiskt att man så känner Guds stärfästning att man kan döjla det ut och så vånande så tänker följt och i mödet. Och i nästa kapitel, kapitel 3 så ständer det så lösnar. Nu färdar gångt Abidja. Eliasib, att säga Eliasib. Eliasib. Hövdspräster och bröver hans ära prästarna gjorde sig nu till röjar och röst och säga porter. Tar halga och ta och sätter horanar ut ta. Så gärna lea och tar långor att mea törne som tar halga och långor än att hananel törne. Naster tar imon lea och Jericho män och naster tar imon sakkor som är imri. Fiska porter röst och efterkommare sina. Tar smuja och ta upp och sätter det i horar, las och slag. Naster taimon arbeidde med Remot, sonur Uria, son Hakkos, oppa at vela om muren. Naster honon arbeidde med Solam, sonur Berekja, son Mesasabel, og naster honon Sadok, sonur Banaya. Hvor gjør du fiskaporter? Lursta det ikke etter? Nei, altså. På enge av vysa hebon, til et her, at disse mennene tar byrja og at arbeta vid imiskon pörston av muren. Som man kan säga vid nökron fyrsta av mannen som hade så några arbetsmän under där och under sig dolt upp och i atter och så arbetade sui om sui om sui och på händan här stora muren. Och det som vi är till att det är muren oavsett kvar av muren till arbete så skulle han häva man kan säga att det är samma snie. Han skulle ha du som och hattena och han skulle ha du som och tjuktena. Men för först öke fick fratse till att kipa sig sådana som man nu ögnar för vilde under ögonen lojare. Och heter den otroliga gåminta av hur vi arbetar och i hese samkommande. Att vi bygger en mus, vi bygger en samkomma. Och den här samkomman har otroliga ekonomiska aspekter. Och för att lycka som att vi skulle omfamna allt så här var vi ett öliga nekvar tjänaste. Vi tar en här 32 plus tjänaste. Vi antal en lojare, ett lojare lojslo som här var fratse till att viska som nu anden lojde till under tog godgivna visionerna som samkomman som vi då finner som en samkomman. Så vi bygger öll och på samma mur men i imiskon plossum vi imiskon man kan säga från imiskon vinklon och så vidare men visionen är tansamma atlant vein och jökton och det här som är älske tar man så hevor försäljare funder vi imiskar tannaste ja men alltså vi tar åkara tannaste hon är den viktigaste och man hör ju att följtjene som är här de bränner förutom det är det viktigaste man då sa vi battnärboje det är det den viktigaste tannaste då säger ungdomsärboje ja men det är det den viktigaste tannaste och det är rörliga gott att man bränner för sina sök men vi är då öll till samma ändamål är vi tärna till godgivna vision som han har givit oss. Tugen hon renner undan mig hebont. Men i attla är att vi lycka förra att hitta efter Hebreerbrevet kapitel 12 ösne. Hebreerbrevet kapitel 12 och vers 8-7. Jag ska inte dvölja långt vi har så här verserna men jag vill bara visa att det öliga gå till att grunda i vår ösne nu här som vi är. Och det som jag ösne tjående skulle lägga att säga till det är att tar vi bytja så är det sjående. Tar Herren talar bygg, tar Herren talar till samkomna så är det inte bara till några få, så är det inte bara till några lösslo, men till alla samkomna. Om du sa det som att höra till detta steg, så heter det ett andaliga hojm, ja, men så är det till er östne till tyn. Hebreerbrevet 12:8 säger så lösnar. Lät det till östne och
ta vit hava so størst skuld av vitnum rundan um okkun leggja erv okkun alt ta og tinch og syndina som hongur so fast uppi og okkun og vit tåle renna skoje og okkun fyrir sett havande eyjuna vend av Jesus uppasman og fullkomara tsuarinar som fyrir gleina og i fyrir honum la tålen loj av krosse og leie ontsju i vannærna og sider nu vid høkros og johasattes gods. Jeg hokser om han som tålen hever båre at syndere har sagt honom så nekv og imøte. Så tid vil ikke trøyt og møtles og i salen tikkere. Her så utrolig han godt stoff og gjesen her. Og det som jeg har dette viser av man kan säga här och i sammanhanget någon så vart det vurs till kapitel 11 då vi nu har så störst skutsch av vittnen runt om oss till troar hetsnär som Jingo har bunt akkurat som om att han säger ja men hallå då vi nu har att det säger come on låt ju oss komma täcka akkurat past och hvis vi skruva tojna 2000 år fram så har vi ett folk som och gingen undan någon en dörrna. Och jag tycker vi hade dig stann där uppe nu och säger come on, ge vi sig upp. Det som vi börjar och det skulle tid vara vi och tacka en långor alloy. Och det här attali attna tikkon en långor. Tui vi skulle intäcka. Vi skulle komma in i allt det här som god hever fyra åkon. Och så säger han här bara men fyra att lojen inte ska just och tung så är det några ting som vi må lägga ner. Några ting som det stender her, letja av alt ta og tinger, og ikke minst syndene. Så etter noen forutsetninger, tar vi flyt og kom frem etter til det av et hittjen i okken selv, ja, men er det noe som gjør at løyen blir tung å genge? Er det noe som gjør at jeg ikke klarer? Eller er alt godt? Ja, men så halleluja, let okken så renne etter skoje. Og i halvdelen han tar seg særlig til moen, da han sier, og vi tåle denne skøye. Man er jo hva skundet seg, så ræler han ikke. Men det stender her, vi tåle. Toi, vi renner ikke en sprint, vi renner en maraton. Og ta med orskan, være at han vil inn. Det nytter han ikke at du brenner ut, at han har 5 kilometer, eller 20 kilometer. Og så her skulle vi be god om visdom. Och kvar får vi dessa styrkorna från att lära henne? Jo, vi får henne vid att ha ene vänt av Jesus. Han är allt i åkara fokus. Om han inte är åkara fokus så arbetar vi till lunch. Han må vara drivkraften. Han må vara inspirationskällan. Han må vara att han som ger oss åren som vi bygger och gänga och renna ett. Så otroliga områden. Pauli, han blackar ut. Men kvart gjorde Jesus, kvart gjorde, kvart var han sa, kvart brukte han tog på? Jo, han brukte tog på att jag lär sig vänner. Han brukte tog på att jag lär sig vänner. Som kunde göra era lär sig vänner. Som kunde göra era lär sig vänner. Som kunde göra era lär sig vänner. Det var det han brukte tog i orsko på. Och det är också det här som Pauli blackar ut så styrk. Det är att det kommer till uppfyllning. Att det är att göra lärsvagnar. Och vi minns för 2 månader sedan så var vi om Loi Hesa Tuna och sökte Herran samman, Olaur och Paule. Jag minns att det här året kom om 3 år. Om 3 år så kommer ordentlig, man kan säga, vind och säcklande till att kommer till detta som vi har sett av konfire. Vi har omsett detta tillfälle, här var den här fallaren. Och det som vi nu har ordentligande, som man säger, skolen är större men arbetarna är färg. Det är det vi har bruk för fältje som ger sig först fyrighet. Och det är det som är sölvare. Det är omgående vi är lättare nu. Det är att vi har gjort en jäma. Jag har inte vi alla i undervisningarna. Som 8 undervisningar, bälja och full och video. Här som du ser man via någon häfte kan sitta och ta in här undervisningarna. Och göra det och stand till att fylla en annan person upp. Att göra lärsvarna. Jag vet inte hur vi har gjort detta tillfället in i här. Det här har vi en ökor. Ja, ordentligt, ordentligt gott. Och jag vet att er oss har en glädje. Och vi tycker att det är oss näka som Herren vill till att vuxer. Det här märker oss att vi måste fyra och attacka emot. Vi måste fyra och attacka emot andra liv.
Och till lugga mig om du är 15 år eller om du är 70 år så kan du få hese eller fors eller vad det ska vara. Jag sa nu i Herda God Church i Jolon ta var det en fitt gammal omma. Det är ju i lockdown i Snihabon så det är alltid varit jag någon Zoom men hon är ju väldigt uppfyllning 8-4. Hon var 8-5 år gammal. Hon är ju uppfyllning. Jag någon Zoom. Se så där. Så att er ungar avmarskningar. Det är något som passar till att lära sig när jag har ungar alltid. Amen. Så gott om ungar har kopplat till här på ett. Bjöd sig fram till vi har så, man kan säga. Det är så underligt att säga att vi har bruk för dig. God har bruk för dig. Så löst att vi kunde göra fler lära sig när. Och det är en annan ökning som ösning har törvåliga som att man kan säga få mera man kan säga arbetskraft. Jag har också om badnarbete, jag har också om juniorarbete och ungdomsarbete har ösning blivit nämnt forskjelligt. Så lät herran tala till dig. Ska är det något som du ska stretcha och lugga som tracka till och inte minst koppla till. Man kan säga att det kan vara imiska årsutkyr. Tugen kan vara en. Men som en säger, öll här var nocka tug. Det är bara spårningen hos du brukar den. Hos du räfest. Och kanan kommer här, hon vill kvar så är hon bara fram. Hon säger att vid öll, man kan säga undanförsler. Det är som man kan säga armhåller. Vid öll här var tvärdömon och det här stinka. Så undanförsler, ta nytta rönt. Så spårningen är kvart hälar herren. Till tun. Ska är den näka av som du ska koppla till. Jag ska ända vid hesson här skriftan här bort. När jag söker först rydde gods och rättvis i hans här så ska allt detta vara givet till honom framt. Det är ett fantastiskt skrift. Och det är inte att diskutera vid detta skrift där. Det ständer här. Söker först rydde gods och rättvis i hans här så ska allt detta för att givet dig om framt. Vad är allt detta? Jo, till mätor, till kläger, till dräcka, till allt det basala som vi har törva. Fantastiskt gott skrivs det. Som jag nämnde i början så är det stora trailern är för att så ska du bära här så kräver det nekvar hästakraft. Och så är det nekvar det samma att det kommer till att bära en avision. Här har vi några största män här på ett. Ange tar jag handen upp. Är det Ange största män här inne? Björk finner största här på ett. Vad är Jasmin? Dejan? Paul Fritz? Kan du inte komma fram här? Det här ska vara mindre på visionen av tjock. Det här är visionen. Det skulle bara halda i här bort. Ja, det skulle inte toa. Inte toa. Bara halda. Halda med det faktiskt. Bara halda. Okej. Okay. Halleluja. Fantastiska bådskaper. Lät oss föra ett underverk, Paule. Jag hej på det. Kom, ber vi tjena. Come on, Paule. Okej. Okay. Jag såg ju tydligen. Här är inte nekvärt. Vi känns bättre. Vi har bruk för flöjde. Vi tar inte bara vara lojaren. Hur vill koppla sig till visionerna? Koppla. Och vad är vi att flytta framåt? Till nu till skulle komma fram. Var man folk? Ja, nej, det ska stå med ute. Det ska bara stanna. Hej kan du? Ja. Nu får hon framåt. Därför är det gott att spela på gitarr. Här ger jag bara en äcklig onkel, men tycker jag. Han är klar. Det är så gott. Och det är ranchen till Atler och Alin. Och till det här som det handlar om. Att vi må vara flöjd. Ständigt av ögon och lycka som det är för tungt. Det är för möte mig. Men är vi flöjd som är vi och bära. Tracka in och till godgivna. Men så kommer det ögonen att bli nekvlattare att föra utverk. Det är så otroliga tydningar mig. Inte för åkrar skilt.
Ikke for løsene, men det for hans her ære, hans her dårlig. Og ikke annet. Halleluja. Skal vi føre røyse oss opp nå her, vi føre enda møte. Hvor jeg løte. Halleluja. Her har vi en ære illustrasjon som jeg ble mynt fra. Så jeg vet ikke ordentlig hver to erstatter her og i Jesen her. Arnon inspirerar av en gavn bråre, Ingebjød. Han har gitt seg her i myntene sørste år. Jeg hadde vært veldig gøy og ble myntet av henne her i morgen. At man kan si at vi først, det kan være imenske omstøver som avskakker av løv og gjør at det er tungt. Det er akkurat som om at man klarer ikke å koble til. Er røyne jeg vil, jeg klarer ikke. Og da er det så fantastisk godt å vite att man kan koppla in utan himmelska strömmen. Att det är en himmelska strömmor som man kan få kraft, hönta liv. Och Guds år säger att samkomman hon är ett lika. Näck vid limer, men ett lika. Och vi har varit connectar till lika med. Till den limen som är nu vi synar åt här. Så kan stå dreja styrke, dreja kraft, dreja liv, dreja inspiration och vision. Och det är öliga ankos. Det här är sånt jag minns på. Vi står en bil som Palle tog att en gammal bil. Batterien tar i gärdkört. Så dessa bilarna tar mig att ha bruk för den här största hjälp. Och det här var ju två bilar till. Man kan inte bara göra det själv. Och så kopplar du olika som samman. Och så ger du ström. Till djävul liv, till djävul kraft. Det är inte bara till, till god djöknum till som djävul kraft till en annan. Och jag vill bruka här så är det lätt då. Så nu vi för att tillbe samman.